Happy December! Hej och välkomna! Idag avslöjar jag överraskningen. Det är att jag ska göra en vloggkalender varje dag ända fram till julafton. Som en julkalender. Och inspiration till titeln fick jag från 1000 år till julafton. Den här heter 24 dagar till julafton. Som ett litet plåster på såret. För att jag inte fick rollen julkalender som jag skulle haft. Som jag gör en egen julkalender fast en vloggkalender istället. Där ni får se lite vad jag gör varje dag fram till julafton. Jag tänkte det kunde vara, tänkte det skulle vara en rolig liten grej bara. Och det är jobbigt att kolla på julkalendern. Som nyss var på tv för att jag ju skulle haft en av de där rollerna. Som mobbare. Igen. Där har jag blivit fackad lite. Alltså placeras in i ett fack som skådespelare. För jag har spelat det förut. Men annars har jag lyckats slippa bli fackad. Alltså jag har sån stor lust, inre vilja, stark, jävligt stark dragningskraft till att vilja vara med alltså i någon stor film. Julkalendern speciellt. Så nu ska jag öppna min chokladkalender som jag, eller mina, som jag har. Ja just det, nu är det en ny push på MTV som jag har längtat så mycket efter. Oh. Look at this. Havana, Havana. Var är nummer ett då? Här är det. We are something different. We are something, something, something. We are something different. Ni lever så där var ni. Se vad det är här. Men luckan har blivit större. Wow, nej. Det var en ljusstake. Mm. Där ser det ut. Det var därför jag köpte flera stycken. För jag hade rent upp dem så fort. Idag har jag också väldigt stressigt. Låten som var klar sen, absolut senast den fjärde. Den är, melodin är klar för att den är redan färdiggjord i programmet. Så jag ska bara fixa sången. Men sen... Annars är det klart. Och sen ska jag klippa upp den här vloggen och lägga upp den. Mellan 6 och 9 ikväll tänkte jag. Får se hur det blir, men håll utkik. Och sen ska jag skriva böcker. Bland annat om det jag kände nu kring julkalendern. Som kommer in nu. En bok om skådespeleri. Inom en snar framtid. Sen ska jag boka tågbiljett till Norrköping. Någon gång i helgen. Sen ska jag städa rummet lite, tänker jag. Sen måla lite och sen... Sen vet jag inte mer just nu. Men det är väl det. Det som är viktigast just nu. Jag önskar jag kunde sjunga lika bra på morgonen. Som jag gör på dagen. Gotcha. I love London, by the way. Nu ska jag se, var är nummer ett? Hittar ni den där? Är den på samma? Här. Super. Oh, gud, alltså vad stora de är. Perfekt. Jag älskar. Vad är det här då? Ja, där. He's coming for me. Oh my god. Niall is riding on a horse. To get to me. Hello. Oh my god. Oh my god. Nej. Är det ingen sån här längre? Som man drar så här bara. Den var ju jättebra. Nu blir det liksom helt... Det där. Den är riven bort. Det är inte sån där som det var förut. Den här blippar där som man drog. You know what I mean. Aj, ont i öronen. Aj, för fan vad... Men herregud. Symfoni. Mm.
Ni kanske undrar vad jag ska göra i Norrköping. Jo, det ska jag berätta. Jag ska faktiskt gå på julmarknaden där. På Kolmården. Jättemysigt, jag älskar det. Och sen ska jag åka in till själva Norrköping City och gå runt och kolla lite där. Jag glömde bort vad jag skulle säga. Men jag vet att det var någonting angående julkalendern. Och då gjorde jag en Pernilla Wahlgren. Och så gick jag in på toaletten. Och då kom jag på det. Så det var det här jag skulle säga. Att jag bara tänkte jag skulle spela en av de där mobbarrollerna. Igen. Men jag vill helst inte spela mobbare för att jag vill inte uppfattas som en dålig person. Därför jag bara vill ha bra roller. Men när det har gått för långt. Och när lusten till skådespeleri är så stor så tar jag vilken roll jag än får. Så att då tar jag första bästa. Då tar jag bara den. Där. Skit, rollen spelar ingen roll alls. Då är det ju bara lusten och viljan. Den här starka dragningskraften som spelar någon roll. Så när jag kollade på den måste så tänkte jag bara att åh, det där skulle varit jag. Fan också. Så här känner jag varje dag. Jag vill bara ut och spela in filmer och ut på världsturné. För jag kan inte bara slappna av. Jag kan inte bara sitta här och titta på. Jag kan inte slappna av. Alltså, jag måste ut och leva min dröm. Nu. Och sen Lasse och Morgan på det. Första advent. Vi har fixat allting. Perfekt. Första advent. Snart jul. Bara 24 dagar kvar. Everybody changing and I don't feel the same. Första advent. Vi har fixat allting. Allt är perfekt. Snart jul. Bara 24 dagar kvar. Jul snart. Är det julafton? Spännande. Kolla. Morgan! Julkalendern! Det börjar ju nu! Nu! Det börjar ju nu! Nej, men vadå, hur ska vi hämta julkalendern? Ser ni den här? Skynda dig! Sådär ja. Du! Morgan! Julkalendern! Det börjar ju nu! Nu! Hämta julkalendern! Du Lasse, är den här? Skynda dig! Hej gumman! Åh! Älsklingen min. Åh! Hej puss! Hon har fått en liten julkalender hon med. Så nu ska jag öppna luckan åt henne. Fast hon, det kan hon göra själv. Hon brukar öppna godisburkar och sånt själv. Så det kan öppna själv. Kom där, ska öppna. Elsa, kom och öppna. Och så ettan. Den är här. Jaha, är det hon som öppnar själv? Hon är med. Så där, ja. Jaha. Chicken treats with liver. Great. Let's just open. Jag tror det är godis. Jaha, är det en stor? Nej, det var det. Är det bara några sådana här? Kom där, älsk. Elsa! Lägger vi dem där. Där får du. Det var bara 3 stycken. Jag tänkte att det var så här, typ 10 eller något. Lät som det när jag skakade. Här sitter jag och håller på med låten. Som ska vara klar den 4 december senast. Ni kan få smyga och lyssna lite. Och där får ni inte höra mig just nu. Det heter ju snippet, men jag snippas. Kan jag göra för. Så ni fick höra en liten snippa. Av låten som kommer ut den 11 december. Har ni också tänkt på att det här är sista månaden på det här året? Lite sen börjar 2018. Lite spännande. Får se hur 18 blir. Hoppas att det blir ett bra år. Vi har fått en ny kod som jag ska testa.
Portkod 1321. Vad var det nu? Vad var det? Ja, just det. Kommer inte in. Nej, ja, fan. Kom inte. Ah, kanske var. Nej. 45. Har vi inte bytt den? Jag skulle byta idag. Precis som serien, portkod 1321. Så jävla kul. Upp min värld som aldrig för. Vi pratade och gick hem till mig. Ja, sen gick vi ut igen. För vi fick julfeeling. Vi fick julfeeling. Vi fick julfeeling. Vi fick julfeeling. Och lamporna de tindrar så vackert i julgranarna. Julfeeling. Vi fick julfeeling. Vi fick julfeeling. Alltså jag måste bara lätta hjärtat, hjärnan och kroppen kring det här. Alltså. Som en liten skrivare. Alltså. Jag hade en jättemardröm angående artisteriet. Det är jättekänsligt så kan det ta lite tid för att processuera mig igenom det. Men jag ska försöka så gott jag kan. Jag kanske så här stannar och jag pausar emellan bara för att jag ska hämta efter sakerna i hjärnan. Så här, hinna komma ikapp liksom. Så min ADHD-hjärna har svårt att hänga med och förstå sådana saker. Det var med att jag är på nyheten också så att de så här, bjuden till slottet. Och då var det så i drömmen. Det blir så här dröm och verklighet. En blandning av dröm och verklighet. Och då blev det så att jag blev inbjuden. Alltså jag fattar inte det. Alltså det var helt otroligt. I drömmen blev inbjuden till så här, USAs kung och drottning i slottet. Sen skulle man hålla i något varmt ljus. Jag vet inte fan vad det var. Men. Sen så. Sen så. De skulle spela den vackraste låten. Som finns. Och det var det de sa Malou på TV. Malou efter 10 på TV. Jag trodde ju att det var min. I drömmen. I min smile-låt. Men sen vaknade jag upp och blev så jävla besviken. För att det visade sig inte vara så. Det var bara en jävla tråkig låt som jag har hört 1000 gånger förut. Jag trodde det var min låt, Smile. Yes! Oh my god. Nu händer det grejer. Jag är så jävla besviken. Alltså jag måste ut i turnélivet. Nu. Jag kan inte sitta här längre. Jag måste ut. Nu liksom. Nu. Jag blev så ledsen. Det var för skönt att berätta det. Det var lite kring vad som hände idag. Vi ses imorgon igen. Vid lucka 2. Puss.